istället för att spela internationella turneringar utomlands så kom de hit och spelade hos oss hemma på Skytteholm. Det är lite extra klang och ljud mot det hela, så att vi är väldigt stolta och glada över att ha alla de här lagen här. Vad har du för känslor när du kommer hit och ser alla duktiga unga killar och tjejer spela fotboll? Jag blir varm. Jag tycker det är riktigt att våra unga grabbar får se sina motståndare i samma ålder från storklubbarna. Dessutom har det varit väl arrangerat och det har varit väldigt bra matcher. Jag tror väldigt mycket på att bygga på ungdomen. Som AIK har gjort i alla tider förut och gör nu också. De har en bra ungdomsverksamhet här. Jag tror bland annat att Solna stad värdesätter det här. Att de har ett lag som AIK. Jag tror att Solna tycker att det är roligt att ett sånt här evenemang förläggs hit ut. Turneringen Lennart Johansson Academy Trophy är jätteviktig för AIK fotboll och AIK ungdomsfotboll. Så fort vi spelar ute i Europa och folk blir medvetna om att Lennart Johansson, att AIK är hans klubb och att han är en del av klubben, så öppnas ju dörrarna på ett helt annat sätt. Det är helt magiskt att se hur vuxna män blir som små barn och alla vill skaka hans hand och tacka för hans arbete. Så det är jätteroligt att se. Redan när de landar och blir mottagna av sin värld, vi åker med deras specialchartade buss till hotellet. Redan där så är de väldigt nöjda och tycker att det här är fantastiskt bra mottagande. Vi följer dem hela turneringen, vi skräddarsyr deras egna program med allt för dem, med lagfotografering, med maten, med tid och omklädningsrum. Allting får de exakt i minsta detalj. Det gör att redan idag tar över hälften lagar liksom bett om att få komma till nästa år. Vi samlar egentligen från alla delar av verksamheten här. Det är föräldrar från olika lag, både pojkar och tjejlag som deltar här. Vi har tränare och ledare, vi har ideella som är med. Vi har anställda såklart för AIK fotboll med. Vi har A-lagsspelare från både dam och herr som är involverade. Det som gör lite den här turnén unik, vi har alltså en lagvärd till varje lag här som pratar det här lagets lands språk. Nästan största känslan, det är när jag faktiskt bara för någon timme sedan här möter gamla spelare som har varit här och spelat, kommer tillbaka, tittar och faktiskt kan konstatera att jag har varit med om det här är en rysare, det är en gåshud. Och så får man se nästa ålderskull kliva in, marschera in till fyrverkerier, fullsatt läktare, AIK-låten såklart, det är gåshud. Jag vågar säga att det är en av dem i alla fall, absolut bästa turnén i Europa. Vi får de här lagen att känna sig riktigt, riktigt professionella när de kommer hit. Vi ska skämma bort dem. De ska få någonting som de inte får någon annanstans. Jag skulle säga att utan våra sponsorer går det inte här att genomföra. Framförallt ser vi att vi kan ge tillbaka våra sponsorer någonting. I form av exponering, i form av ett VIP-område, i form av intervjuer, gäster, träffa liksom A-lagsspelare. Och framförallt se på fantastiskt bra fotboll. Det blir så att man får en erfarenhet från utomlands som inte finns i Sverige. Speciellt också, de utomlands har en annan typ av taktisk förståelse och även speluppfattning. Vi har ju våra största sponsorer. Vi har ju Åbro, Svea Ekonomi och Adidas som har ställt upp fantastiskt. Sen har vi ju det här tältet vi står i då, som är Frans August som har gjort ett otroligt arbete och satt upp de här. Vi har Leander Blommor som har dekorerat hela här och sen har vi en Sjökrogen med sin mat som har gjort att de här 340 gästerna ifrån alla lags länder och även utländska gäster som har kommit hit har fått äta. Och det är fantastiskt. De här fem åren så har engagemanget från sådana stad som idrottskommun tydliggjorts och vi har ett väldigt fint samarbete med dem. Inte minst kan vi säga att om man tittar på A-plan idag så är det alltså bara två dagar sedan vi arenan eller det nya gräset på plats. Godkänt av UEFA och det är ett arbete som du har gjort inom Solna Kultur och Fritid som vi är väldigt nöjda med. De bor på Quality Hotel Friends Arena, det hotellet som finns nere vid fotbollsanläggningen. Och det är klart, det är toppklass där också. De är väldigt nöjda både med hur de tas emot på Arlanda när de kommer, hotellet och hela organisationen. Vad hade en sån här turnering betytt för dig när du var liten? Oh, det betyder mycket. Tänk att möta PSG, Liverpool, Barcelona, Espanyol, Atletico Madrid. Det är de här lagen de sitter och spelar på FIFA-spelet eller sitter och kollar på TV:n. Hur väl står sig svenska ungdomslag jämfört med ungdomslagen i Europa?
Jag ska säga att på sjumanna så står de sig väldigt bra och sen upp till första året kanske på elvamanna, men sen börjar ju med de resurser de har, de stora akademierna, de stora klubbarna, när de hela tiden kan ta in nya spelare, att då blir det ju tufft för de svenska lagen. Vad tror du att en sån här turnering kan betyda för svensk ungdomsfotboll? Statusmässigt väldigt mycket, att visa att det är möjligt att ta hit de här stora lagen. Gothia Cup har ju inte riktigt lyckats med det, den ligger ju mitt i sommaren. Det är en stor, det är en breddturnering kan man säga. Det här är ju mer en spetsturnering och en elitturnering där man kan visa att vi kan faktiskt ta hit de här stora fina namnen och man får se lite grann som man kommer hit som åskådare eller om man är förälder eller spelare. Att så här ser det ut, de här klubbarna är så här duktiga och det här är det som krävs om man nu drömmer om det stora lyftet själv ute i Europa.